Hanna Persson, du är här och du är en av våra Musikhjälpen-veteraner. Hur känns det att vara tillbaka i buren? Ja, men det är ju jättekul. Ja. Som vanligt att träffa dig och sen träffa Felix som är ny här. Ja. Vad kul att se dig. Jättekul att vara här. Men du, Hanna, för 2 år sedan var du vår resande reporter i Guatemala på temat alla har rätt att funka olika. Minns du hur det var att komma hem från den resan? Ja, alltså jag tror väl att jag delar det med de flesta som har rest med Musikhjälpen. Att man är ju liksom på den här ganska intensiva och jobbiga resan på många sätt. Och sen kommer man hem i en tid där det är så här värsta julruschen och det ska handlas julklapp. Alltså det blir sån clash. Ja. Och så blev det verkligen för mig. Man träffar ju så himla mycket fina människor som är så öppna och varma och delar med sig av svåra grejer. Och sen så ska man liksom hantera det på egen hand lite. Alltså det är svårt. Men du, Musikhjälpen, det är ju omskakande för många av oss. Och det kan ta en stund innan man fattar vad man har varit med om. Liksom, hur var det för dig efter? Liksom? Kunde du sjunka in? Eller när började må bra? Liksom? Exakt. Ja. Nej, men jag tänkte mycket på barnen som jag träffade. Jag träffade ju olika barn då med olika funktionsnedsättningar. Och det kommer jag fortfarande på mig själv. Liksom att jag tänker på dem, alltså när jag gör vardagsgrejer. Alltså när jag står och borstar tänderna kan jag tänka på. Ja, men hur gör du det? Vart borstade han tänderna egentligen? Alltså att det kan liksom komma lite sådär, speciellt direkt efteråt. Mm. Och så man såg vissa sov och sådär, att de inte hade någon säng. Alltså sådana saker som var jobbigt att tänka på att de... det är så orättvist förstås. Och sen tyckte jag att det var... som man går ju runt i livet och förstår att fattigdom finns. Alltså det är man ju medveten om. Man kollar ju på nyheterna. Man förstår ju att folk har det sämre än en själv på olika sätt. Men sen när man fick komma dit och verkligen se det, det var som att jag som hade någon jättenaiv bild innan av att de här människorna kanske inte är som mig. För att det kanske man tänker för att man så här, vill distansera sig på olika sätt. Att man tänker, ja, men de känner inte samma känslor som mig, eller de tänker inte som jag, de har inte samma drömmar eller mål som mig. Eller det är liksom några andra människor. Sen kommer man dit och ser att, men vad fan, vad har jag haft för korkad bild? Mm. Det är klart att man tycker exakt likadant. Ja. Alltså att man känner likadant för musik som man känner för att sakna sin mamma, som man känner att man är ledsen och glad och allting. Liksom. Exakt, exakt. Och det förstår jag ju, även om jag inte hade åkt på resan kanske, men när jag väl var där var det som att jag fick verkligen känna det. Och jag vet inte, det har varit så jäkla starkt. Mm. Och, ja. Du pratar ju om Jordi. Mm. Och vi ska kolla tillbaka hur det var när du träffade bröderna Elvis och Jordi. Buenos días. Días, hola. Yo nací con labio leporino. Ya llevo varias operaciones. He ido a muchos lugares. Siempre cuando me baño. Para que se me quite la piel. Sino que solo podía estar con cremas, solo podía estar con ropa sencilla. Me dolió mucho. Does it hurt? No. Así como si salgo al sol ahorita, sí, me pica. Es que ahorita ya se me acabaron. Ja, Elvis berättade att han föddes med gumspalt och han hade opererats många gånger. Jordi har en hudsjukdom som gör att huden lossnar om han inte smörjer in sig. Och så när du var där så hade salvorna precis tagit slut och han kunde inte vara ute i solen. Vad minns du starkast från det mötet? För jag ser att det påverkar dig nu. Åh, fan. Ja. Ja, men det gör det ju. Åh, fy fan. Nej, men... Jag minns ju... Såklart, alltså Jordi påverkade ju mig jättemycket just för att
Ja, men det här inslaget är ju så kort, men vi var ju där en hel dag och jag spelade fotboll med dem, satt åt middag med dem. Och det jag minns starkt är att det var en väldigt fin familj, först och främst. Alltså, varm och rolig och liksom, trevlig och genuin, liksom, mysig familj. Jag måste nog säga att det som var absolut jobbigast var ju mammans smärta. Att man verkligen såg på henne hur mycket hon led av att inte kunna ge sina pojkar det hon ville. Och för Jordi själv, han var ju liksom glad och gillade att sparka boll. Han var ju ett barn. Mm. Han visste ju inget annat. Sen var det klart att jag med mina erfarenheter, liksom det jag är van att se, och liksom såg ju Jordi och såg att han var, alltså att det var en utsatt pojke. Och han kunde liksom inte ens blinka. Han hade ju liksom problem med ögonlocken och hans hud var ju, ja, som man ser i det här inslaget också. Det syns ju att han har det jobbigt. Och det som, för att svara på din fråga lite kortare, det som var starkast var ju mammans just maktlöshet inför den här situationen. Med oss har vi Hanna Persson som pratar om resan som du gjorde för Musikhjälpen till Guatemala 2018. Och då var ju temat alla rätt att funka olika. I år pratar vi om att ingen människa ska lämnas utan vård. Vad ser du för kopplingar mellan dessa två? Nej, men det är ju en jättestark koppling. De barnen som jag träffade med olika funktionsnedsättningar, de behöver ju vård som de inte får. Till exempel då, för att jag ska ta Jordi som exempel igen. Han behöver ju hjälp i form av salvor, annan medicin som han inte får. Därför blir hans tillstånd mycket, mycket värre än ifall han hade då fötts i till exempel Sverige, där det hade funnits den vården. Sen tänker jag på ett annat barn jag träffade som hette... vad hette hon? Ja, strunt samma, jag kommer inte ihåg just nu. En jättefin flicka på runt 7-8 år som hade en CP-skada, som satt i rullstol, och jag fick träffa henne och hennes familj och prata mycket med hennes pappa, som berättade att när hon föddes så sa läkaren att, men gör av med det här barnet. Alltså, det är lika bra att hon kan dö. Liksom. Vi har inte någon vård att ge henne och det kommer vara jobbigt för er. Ni kommer behöva betala massa, det kommer kosta er en massa. Och liksom. Så där får man ju verkligen syn på vad ett liv är värt. Liksom. Att det... Alltså ett friskt liv jämfört med ett sjukt liv. Exakt. Alltså är man sjuk så kanske det inte finns någon räddning, att det inte är värt det. Och det... Ja, man blir så fruktansvärt arg. Och liksom frustrerad. För det är liksom, jag tycker att under hela den här resan, jag tänker tillbaks på de här människorna jag fick träffa, så är det ju en känsla av orättvisa. Det är ju så fruktansvärt orättvist. Och det, om man ska ta då vård som årets tema handlar om, så jag tänker mycket på vad liksom enkelt det skulle kunna vara för de här barnen om de fick den hjälpen de behöver. Alltså vad, att få en rullstol om du inte kan gå. Att få de här salverna så att du kan vara ute i solen och sparka boll. Att få, det är liksom, det är inte jättemycket som... Nej, precis. Det är inte jättemycket som behövs. Nej. Men det går inte att få. Och i Guatemala så bekostar man sin vård själv också. Då förstår man ju vilka drabbar det här. Jo, det drabbar de fattiga. De har ju inte råd. Och det är en väldigt stor del av befolkningen som är fattiga. Vad känner du, Felix? Jag känner mig jätteledsen bara. Och att det är sjukt orättvist. Och som du säger, att det är enkla grejer. Att det liksom inte... Ah, jag gråter i halsen nu. Jag körde nattpass också. Så. Ja, så är du skär. Men det får man vara. Ja, det får man vara. Jag tycker bara, jag vet inte, att det är liksom... Vi tar så självklart på sådana här saker. Och så är det liksom som en fucking salva liksom, som kan göra så mycket skillnad i någons liv. Ja, och jag tänker ju själv, jag har en brorsa som har en CP-skada. Och för mig var det ju väldigt drabbande då att träffa den här flickan. Där hennes föräldrar har fått höra, göra av med henne. Och då tänker jag på min egen bror, som jag vet har liksom ett jättevärdefullt liv. Och liksom fått... Ja, men så det var ju såklart hur jobbigt som helst, orkar jag knappt tänka på. Men
Där ser man ju verkligen i min egna familj. Alltså, det är så orättvist. Mm. Ja, men också att ställas inför dem, alltså att få det valet. Jag menar, för att liksom, de, liksom familjen kanske inte har jättemycket pengar och så får de det att det liksom, de inte har råd att ha det här barnet. Men det är deras barn. Att, liksom, att få höra det är helt absurt. Mm. Hur kan man ens välja? Alltså det går ju inte att välja. Nej. Hanna, nu under hösten så har du fått möjlighet att prata med Jordi och Elvis igen. Hur kändes det samtalet? Det var både och. Mm. Jag tycker vi kanske ska kolla på det innan jag... Vi kollar på en bit av samtalet. You're down, like your head is the down. Okay, I'm upside down. Just a minute, guys. Hi Jordi, hi Elvis, how are you? Yeah. Pues yo nací de la piel reseca y pues salgo al sol, se me grieta la piel, pues si no me echo crema se me raja y me sale sangre. Pues siempre, ¿verdad? Fue una sorpresa para mí cuando vi a mi bebé con la piel diferente a los demás y fue donde le empezaron a comentar que él cura no iba a tener, solo había que tenerlo con cremas para aumentarle la piel o aceite mineral. Ya durante él cumplió 5 años, ahí se terminó lo que se dice que les puede apoyar el IMSS, ya no lo llevé y durante esa fecha no lo hemos llevado. Is there some healthcare that you like to get? Jag har berättat att han fortfarande har stora problem med sin hud, att den börjar blöda om inte han smörjer in den. Hans mamma berättat att de har fått reda på att det är obotligt, att de inte haft någon kontakt med vården sedan han var 5. Och jag vet inte hur gammal är han nu? Ja, det här var ju, jag var nu 9 tror jag. Mm. Så det var 4 år sedan han hade kontakt med vården. Hur känns det att höra detta? Ja, men det... Alltså, när jag ringde upp dem, det var ju såklart väldigt kul att se dem igen. Mm. Och som det är fint att klätta upp sig i skjorta och man liksom snackar om lite annat om när jag var där. Och liksom det är skönt att få se dem och se dem skratta och vara glada. Men samtidigt är det ju en besvikelse, måste jag ändå säga. Och jobbigt. Och de återkommer till de här salvorna och då ser att så här, du har inte fått dem och du har inte blivit bättre sen sist vi sågs. Så det var ju väldigt jobbigt. Hanna Persson är här, vi är också med Sofia Klemming Nordenskiöld från Plan. Ni jobbar ju med personer med funktionsnedsättning i Guatemala, bland annat de här bröderna som Hanna har snackat med. Sofia, kan inte du berätta lite om Jordis situation idag? Absolut. Nej, men jag vill bara börja med att säga att jag, precis som alla andra, man blir ju väldigt tagen och ledsen av att se liksom, hur svårt det kan vara att få ett par krämer för ett barn med en sån här allvarlig hudsjukdom. Jag är själv mamma och jag kan inte föreställa mig hur det kan kännas som mamma att inte kunna ge sina barn den vård de behöver. Det man kan säga är ju att det är precis det här temat handlar om som ni har just i år med Musikhjälpen, allas rätt till vård. I Guatemala har inte alla rätt till vård och det blir så himla tydligt. Det är bara de som har råd och som har kontakter som kan få vård. Och för barn med funktionsnedsättningar finns det nästan inget stöd från samhället. Så när vi började jobba i Xalapa då, som är det här distriktet där Jordi bor, för 7 år sedan. Då var Jordi bara 2 år och han var en väldigt skört litet barn. Han hölls inomhus tillsammans med sin bror. För att det är ju, precis som du sa Hanna, det är ju enorma stigman mot barn med funktionsnedsättningar i Guatemala. Så föräldrarna håller ofta barnen inomhus för att skydda dem från omgivningen. För att folk stirrar, folk kastar glåpord efter de här barnen och så vidare. Så de hade ingen kontakt med andra barn, hölls inne, var inte medbjudna på sociala sammanhang som fester och annat liksom. Så att det är ju en resa som vi har gjort under de här 7 åren när vi har följt Jordi och Elvis och alla de andra barnen som är med i det här projektet. Och
den största förändringen som vi ser, det är ju faktiskt att rättigheterna för barn med funktionsnedsättningar har ju förbättrats oerhört mycket när det gäller synen på de här barnen. Att nu idag får ju de delta i samhället. Jordi och hans bror går i skolan, de kan vara ute och leka, de spelar fotboll, är med i ett lag. Folk stirrar inte på dem, de är som vilka människor som helst i byn. Så där har det ju skett en oerhörd förändring. Sen när det gäller vården. Ja, varför har de inte haft kontakt med vården på så länge? Nej, och det här är ju så komplext och svårt. Det är ju så att i Guatemala så har vården nästan kollapsat de här senaste åren. För att staten satsar väldigt lite pengar ur sin budget på vård från början. Mm. Och sen de här specialistklinikerna då som kan ge vård till barn med funktionsnedsättningar. De ligger ju ofta långt bort. Där Jordi bor så finns det inga sådana kliniker. Så då måste man resa långt. Det kostar pengar. Alltså bo över och sånt också. Man måste sova över. Mm. Och alltså det låter väldigt krasst. Men den vård som vi har lyckats ge till Jordi. Och det är inte vi som gör. Vi är inte en vårdorganisation. Mm. Men det är ju tillsammans med andra organisationer. I kontakt med andra myndigheter och så vidare. Så har vi liksom gått och knackat dörr i princip. Från klinik till klinik. Och vädjat till enskilda läkare och kliniker. Om de har tid över att ta sig an Jordi och andra barn som inte kan betala. Det är liksom så krasst att har du inte pengar. Mm. Då är du beroende av att en läkare är liksom snäll. Mm. Och känner empati för ditt ärende. Mm. Mm. Och kan tänka sig att ta in dig ändå. Och det är det här som blir så himla godtyckligt. Det blir nästan som ett lotteri. Vem som får vård och vem som inte får vård. Mm. Och vi kämpar liksom oförtrutet för att han ska få sina salvor. Att han ska få den vård han behöver. Men nu har det ju blivit ännu värre under pandemin. Nu är det ingen vård som ges överhuvudtaget. Mm. Om du inte kan betala. Men det sa ju också mamma när jag pratade med honom på Skype där. Att hon hade ju inte heller pengar. Eller det gick ju inga bussar nu. Alltså det ifall man behöver ta. Även om hon fick lite pengar precis. Så kunde hon inte åka. Nej, precis. Så hon tog sig inte till sjukhus. Mm. Så det är ju en oerhörd kamp. Inte nog med att man har ett barn som har en svår sjukdom eller som har en funktionsnedsättning. Mm. Sen är det en kamp mot myndigheter, in i vårdapparaten, att försöka få remisser, ställa sig i rätt köer, ha rätt kontakter. Alltså det är ett heltidsjobb i princip. Ja, och vi är många runt den här familjen. Det är Plan International, men vi jobbar med andra vårdorganisationer som är specialiserade. Och det jag kan bara kort säga är att barn som har lite mer vanliga funktionsnedsättningar, som synskadade barn eller barn med hörselnedsättningar, de har ju lyckats. Vi har lyckats få synundersökningar, vi har lyckats få glasögon, vi har lyckats få hörselapparater, teckenspråkskola. Barn med fysiska funktionsnedsättningar har vi lyckats skaffa rullstolar, kryckor. Vi har lyckats med en höftoperation så att barn har kunnat börja gå. Men just Jordis sjukdom som är, han är en på 100 000 som har den här sjukdomen. Den är så ovanlig. Så även om ibland då att de har möjlighet att åka till ett apotek för att de har råd att betala bussen. Så är det inte säkert att det här apoteket har just de kläderna. Mm. Så det är oturen som den här familjen har att just bo i det här isolerade området med ett barn med en så svår sjukdom. Mm. Men det är smärtsamt att behöva. Min kollega Hanna Persson och Sofia Klemming i Nordenskiöld från Plan. 2018 så gjorde ni en resa till Guatemala för Musikhjälpen. Och nu i höst så har du, Hanna, återkopplat med två bröder som du träffade där. Du har snackat med Jordi och Elvis. Och vi har faktiskt ett klipp på hur Elvis har det idag.
Elvis föddes ju med gumspalt och nu har han problem då med en tand i gummen. Vill du berätta lite mer om vad han sa, Hanna? Nej, men jag tyckte att det var jobbigt också under det här samtalet, för jag såg ju på han att han hade ont. Alltså att han var lite tystare än gången det var och träffade dem. Att han var lite mer så där att han... Ja, alltså att det smärtade i munnen. Och det var ju precis som mamma säger i det här klippet, att han måste gå upp tidigare för att kunna äta. För de ska iväg någonstans så måste han gå upp innan alla hans syskon då, de är flera barn i den här familjen, och börja äta frukost för att det tar så pass lång tid att äta. Mm. Och det, för en tand som har gått sönder, det känns också som ett absolut ett ingrepp, men det är ett ingrepp som går att göra, det går ju att lösa. Mm. Så han slipper ha den här smärtan. Mm. Hans mamma oroar sig för att de inte kunde, alltså att han inte kommer kunna få den vården han behöver. Vad tänkte du när du hörde det? Nej, men det, jag tyckte det är väl klyschigt. Jag själv har ju blivit mamma för 4 månader sedan. Och det sätter ju saker i lite ett annat perspektiv förstås. Och att höra en förälder prata om sina barn med den maktlösheten som hon gör. Jag tänker såklart på min son, mitt barn. Och ja, jag kan liksom inte tänka mig någonting värre än att se sina barn lida. Och det delar ju alla föräldrar såklart, att det enda man vill är att sina barn ska ha det bästa. Att då se han ha så ont, och också med Jordi, och se hans hud spricka och liksom att de inte kan delta i samhället som andra barn eller sina syskon till och med, och vilja så starkt liksom ge dem möjlighet att göra det och inte kan, alltså den frustrationen och den maktlösheten, den måste vara fruktansvärt tung att bära. Och det såg man ju också på mamman, även när jag träffade henne så bröt hon ju ihop, och nu när jag pratar med henne också så var hon ju ledsen. Och sen kollar jag ju mycket såklart på Jordi och Elvis när de sitter och berättar, och så ser jag hur Jordi då liksom, han, det kliar ju på hans hud, så jag, han kliar sig och så faller hudflagnor på hans mammas kjol, och så liksom ser jag han sitter generat och borstar bort det, och det tyckte jag var liksom, jag menar, att han själv också tycker att, nästan så att jag såg att han var lite skamsen av det. Att han förstår och att där de gjort sig fin och sitter där, och så lossnar hans hud på hennes kjol och så tog han sin lilla hand och borstade bort det. Och jag vet inte, det är svårt att prata om det, för att jag tycker att det, som jag återkommer till, att det är ju så orättvist. Mm. Men ni har också pratat mycket om stigman liksom. Att det är som en dubbel bestraffning, att man först har en sjukdom och sen så ses man av samhället som liksom att man är utanför, att Gud har straffat en. Vad säger du, Sofia, om det? Nej, men det är ju verkligen påtagligt i Guatemala och många länder. Och det här handlar ju om en otroligt stor okunskap om vad funktionsnedsättningar och sjukdomar är och varför de uppstår. Men det finns ju i Guatemala, det träffade vi ju många föräldrar som berättade att omgivningen ser det lite grann som Guds straff. Och att du själv har liksom dragit den här olyckan över ditt barn och din familj. Och det får ju till följd att som förälder då, så inte nog med att det är en tragedi att få ett barn med en svår sjukdom. Och som du säger, Hanna, det här lidandet att behöva se det. Mm. Men att dessutom då, att du ska behöva skämmas inför omgivningen. Och det får till resultat tyvärr att många föräldrar gömmer sina barn inomhus. Mm. Jag vet att ni i plan också jobbar mycket med detta strukturellt. Alltså vad gör ni då? Men man måste ju jobba på många fronter samtidigt. Mm. Naturligtvis så vill vi ju hjälpa de här enskilda barnen. Och de behöver ju akut hjälp. Och där försöker vi ju, som jag nämnde, att vi jobbar ju med andra organisationer. Och myndigheter försöker hitta vägar in i vården för barnen. Men sen handlar det ju om att det är lite grann som att liksom täppa till ett hål som läcker hela tiden. Det är ju systemet det är fel på. Mm. Så vi behöver ju, och vi gör det, vi lobbar jättemycket gentemot politiker på alla nivåer i samhället. Vi jobbar med regeringen. Till exempel försöker vi påverka deras statsbudget. Jag menar,
Guatemala är ett land där man betalar 12% i skatt. Det är väldigt lite och alla gör inte ens det. Så att bara där får de in väldigt lite pengar. Och sen, vad lägger man på vård? Vad lägger man på skola och omsorg? Mm. Det är väldigt lite. Där försöker vi påverka att om ni inte satsar på barnen som är er framtid, hur ska ni då få en hållbar utveckling i ert land? Mm. Så det är ett sätt att göra. Sen försöker vi påverka myndigheter, för vi märkte ju också, precis som du sa Hanna, många både lärare och rektorer och läkare har ju själva fördomar. Mm. Även om de har en utbildning så har de fördomar mot de här barnen. Mm. Så det har tagit oss lång tid att få rektorer att tillåta de här barnen att komma in i deras skolor. De har inte velat ha dem där. De har varit rädda för dem, känt en så här främmande skap, liksom, hur ska vi hantera de här barnen? Och även läkare som i många fall uppmanar föräldrarna att inte låta de här barnen överleva redan på BB. Mm. Det är ju också, det handlar om utbildning. Mm. Så man måste ju jobba på många fronter för att förändra det här. För det vi vill är ju att alla som föds ska ha samma rätt till vård, till omsorg, rätten att få existera. Mm. Det är ju någonstans det handlar om. Ja. Flickor, kvinnor och personer med funktionsnedsättningar, alltså etniska minoriteter och människor på landsbygden, är bland de grupper som har absolut sämst tillgång. Hanna Gomez, Hanna Persson och Sofia Klemming i Nordenskiöld är med oss och pratar om Guatemala-resan som ni gjorde 2018 i Musikhjälpen. Då var temat alla har rätt att funka olika och nu är temat ingen människa ska lämnas utan vård. För Jordi och Elvis, två bröder som ni träffade då och som vi nu får möta igen, så hänger liksom de här två teman ihop väldigt tätt. Vi sitter på ett klipp när du ringer upp dem igen, Hanna. What kind of health care do you get for your disabilities? No, por lo menos ellos no han recibido una buena atención, ¿verdad?, por parte de los médicos. Con el niño siempre me han dicho que no hay cremas. Mm-hmm. Y uno a veces consigue y a veces no. Este Marco Tulio, por eso no lo hemos llevado a un médico, ¿verdad?, porque pensamos más que todo en el dinero, especialmente en esta pandemia que hubo, ¿verdad? Nos vino a afectar bastante. A veces uno por comprarle lo necesario a ellos, que es su comida, ¿verdad? Ya no los atiende a ellos por sus enfermedades. I think you are a great and a brave mom. Me myself became a mom 3 months ago. And I can only imagine what you've been through and going through. And I wish you all the luck. Gracias. Thank you. Brödernas mamma berättar klippet att de får väldigt sporadisk vård, att de inte får någon alls. Pengarna är ett stort problem, liksom pandemin. De måste välja mellan att köpa medicin eller köpa mat. Hanna, hur kändes det att avsluta det här samtalet med familjen? Nej, men det är svårt, för att man vet ju att de är kvar i det där. Och jag tror att jag, och när man tittar på det här klippet och när man tänker på de här bröderna, så är väl impulsen att så, vi måste göra någonting. Ska vi inte bara skicka krämerna? Jag swishar pengar nu. Liksom, det är ens impuls att man bara vill rädda de här pojkarna och hjälpa den här mamman att ge det de behöver. Men jag tycker att jag har blivit klokare av att prata med dig, Sofia, på plan. Att impulsen kan ju vara att stötta Musikhjälpen istället. För att man kan inte bara gå in i sådana enskilda fall och liksom göra som kortsiktiga lösningar. Utan det handlar ju om precis det som du pratade om innan låten. Att som organisation kan man ju göra större grejer som hjälper fler barn. Det vill säga påverka myndigheter till exempel, eller lärare. Bara apropå det du sa, så kom jag att tänka på ett annat möte som jag hade när jag var i Guatemala med en tjej som var hörselnedsatt. Hon hade problem med hörseln och fick ingen hjälp i skolan. Så att lärarna vägrade anpassa undervisningen efter henne. Det var liksom en 8-årig tjej. Och jag träffade henne och hennes mamma, och mamman var ju väldigt frustrerad. Och hade vädjat till lärarna, och lärarna hade liksom ingen empati, ingen liksom känsla för den här flickan, och förstod ju inte. Och det handlar ju om att de inte hade någon kunskap kring hennes situation och hennes nedsättning.
Så där behövs det ju såklart utbildning, och det är sånt som organisationer kan ge, och det är sånt som Musikhjälpen hjälper till med. Mm, verkligen. Så även om impulsen är att vi måste rädda de här pojkarna, så agera på impulsen och skänk pengar till musik. Så jag kör lite Hanna Persson, och så har vi Sofia Klemming, Nordenskiöld. Sofia, det är ju som Hanna pratade om, det är ju en lätt impuls att få och en lätt impuls att förstå att man ser en person i nöd. Man vill hjälpa, som du sa, man vill swisha någonting, man vill liksom göra någonting för att ta bort den nöden. Men bakom Jordi och Elvis så finns det ju så många fler som behöver hjälp. Hur ska man tänka för att liksom hålla hoppet? Och ja, hur ska man tänka? Ja, hur ska man tänka? Jag förstår verkligen, jag känner samma sak. Jag vill också bara så här slita upp plånboken och ge honom krämer eller ge Elvis en operation. Men det är ju så precis som du säger, bakom dem så finns det ju tusentals och egentligen i hela världen miljontals barn och människor som behöver vård. Så jag tror man kan tänka liksom att man kan göra två saker samtidigt. Mm. Om man stöttar en organisation så jobbar ju många både kanske med akuta insatser där det behövs, till exempel i humanitära kriser eller nu under pandemin är det ju enorma behov, och det kanske har blivit andra vårdbehov till exempel som har uppstått. Men sen så tror jag att det är viktigt ändå att man har en långsiktig strategi, så att man försöker förändra systemen. Man försöker få till det här som vi alla vill, nämligen att jobba rättighetsbaserat. Mm. Alla människor föds med samma rättigheter. Alla har rätt till att få vård, som är årets tema. Och då behöver vi ju gå på de här lite svårare nötterna, nämligen att få regeringar och förstå det här. Hur skapar man ett välfärdssamhälle till exempel? Jag tror inte alltid vi uppskattar det välfärdssamhälle vi har i Sverige, som vi ofta tycker har brister och så vidare. Men när man jämför med andra länder där du måste ha pengar eller kontakter för att få vård, då inser man ändå att vi har hunnit ganska långt. Mm. Och jag tänker precis som du sa, alltså Musikhjälpen är ju fantastisk. Alltså genom att skänka 50 kronor via att önska en låt, så är ju du med och skapar den här långsiktiga förändringen. Det är ju inte bara kortsiktiga grejer de här pengarna går till. Nej, precis. För tillsammans så blir vi ju starka, och då kan vi ju försätta berg. Det har vi ju sett. Och jag vill verkligen understryka att bara på de här 7 åren så har vi sett enorma förändringar i det här området. Mm. Och jag skulle vilja berätta att nu efter årsskiftet så kommer vi från plan att dra oss tillbaka lite grann. För nu har myndigheterna lokalt sagt att de vill gå in och äga det här projektet. De vill ta över. För de har sett vilken enorm nytta det här har för barn med funktionsnedsättningar. Det är underbart. Och det är så vi vill göra. Och de ska dessutom skala upp det så att det ska nå ännu fler byar, ännu fler barn. Mm. Och leva sitt eget liv. För det är ju så vi som organisation vill jobba. Vi vill ju inte alltid finnas där. Vi jobbar ju egentligen för att vi inte ska vara. Ja, jo, exakt. Men det är ju inte förrän man har nått den nivån att man har fått myndigheterna och alla andra på tåget som säger så här, okej, tack, nu kör vi vidare själva. Vi vet precis vad vi vill, vad våra medborgare vill ha för typ av service och vård. Sen kommer vårt kontor finnas kvar där och vi jobbar med lokal personal som är där och kan stötta ändå. Men jag tyckte det var så himla roligt att höra att det här faktiskt är ett av de projekten vi verkligen kan vara stolta över som har skapat förändring på lång sikt. För nu vet vi att det hänger inte bara på plan om det här ska finnas kvar, utan det här kommer drivas av medborgarna själva och av myndigheterna själva på plats. Det är underbart att höra, och det är liksom, det är därför ni, alla ni som lyssnar och tittar, det är därför det är så viktigt med Musikhjälpen. Jag ska ställa en fråga till dig, Hanna, som en liten avslutning här. Går det att vara konstruktiv, tro på förändring? Jag menar, här hör vi ändå att förändring finns, och det vi kommer framåt. Jo, men absolut. För vi måste ju få hopp går liksom. Gud ja. Mm. Alltså, och det fick jag ju. Nu har jag suttit här och grinat i tv. Samma här. Liksom. Men jag menar, det ska jag ju verkligen understryka. Att på den här resan, det var ju jättemycket hopp jag fick. Och saker som, vi var i olika, vad säger man, center. Rehabiliteringscenter. Ja. Där man såg barn med olika funktionsnedsättningar. Där de var och levde upp. Och det var ju någonting, tack vare
organisationer, som Plan till exempel, att de här centren finns. Och där såg man ju också till exempel Jordi och Elvis mamma, hon pratade jättemycket om den här stoltheten av sina pojkar som hon inte hade haft för 7 år sedan när, innan organisationerna kom och hjälpte henne och med utbildning och med, ska man kalla det pepp, låter så banalt, men att få henne att förstå liksom att det är inte någon skam i det här, det är inte ditt fel och så vidare. Och att hon då liksom fick känna den styrkan och fick hjälp med det, det betyder ju enormt mycket. Så att jag tror ju absolut på förändring. Man ska ju inte bli deppa ihop totalt, utan man måste ju... Det finns hopp. Ja, det finns hopp. Det finns det. Det finns hopp och tillsammans så gör vi verkligen skillnad. Den låten. Hanna Persson har varit med oss, Sofia Klemming, Nordenskiöld från Plan också varit med oss. Jag vill tacka för att jag tog er tid och kom hit. Ja, tack så jättemycket. Tack för att vi fick vara här. Men tack för att vi fick komma.